Naturen är otroligt skicklig på kemi. Den kan använda solljus för att göra socker. Den kan bryta ner farliga gifter och genom vårt DNA ge instruktioner till allt liv. När jag började plugga kemi så slogs jag av hur duktig naturen är på att göra kemi. Kemi som vi inte klarar av att göra på labb. Och skulle vi kunna efterlikna det så skulle vi kunna göra fantastiska saker. Kanske direkt fånga in koldioxid från atmosfären, göra om det till nyttiga råvaror eller producera hur mycket grön energi som helst. Martin Högbom har vikt sitt forskarliv åt att försöka göra det som är så svårt. Att försöka förstå naturens hemliga trick då den lyckas förvandla ett ämne till ett annat. Och i ett första steg vill Martin lyckas göra som en bakterie som inuti sig har ett så finurligt protein att proteinet kan hålla två järnatomer och låta dem bli så reaktiva, så starkt laddade att de går tillsammans och bildar en nära magisk sfär. Den här sfären kan sedan bryta nästan vilken kemisk bindning som helst, till exempel för att stoppa in en syreatom på exakt rätt ställe så att växthusgasen metan blir till metanol. Och sen kan bakterien leva på metanolen. Och det är ju någonting vi verkligen skulle vilja kunna göra. Så kan man ta den här växthusgasen och göra om den till något nyttigt, till exempel till en råvara eller en energikälla. Men än så länge vet ingen hur bakterien lyckas. Det är en extremt svårknäckt gåta hur bakteriens protein kan lyckas hålla i och kontrollera den där magiska sfären. För att avslöja det vill Martin ta bilder av hur det går till. Ja, det vill vi. Och det är väldigt svårt för att de här järnjonerna, eller den här magiska sfären om vi vill kalla det, de är så högt laddade och blir väldigt reaktiva och väldigt instabila. Så fort man exponerar dem till någon form av strålning för att ta en bild så förlorar de sin laddning och sin reaktivitet. Och det är det som är hela utmaningen med det här, att kunna ta en bild medan de fortfarande har de egenskaper som krävs för att göra kemin. För att lyckas måste Martin och teamet börja med att ta fram bakteriens finurliga protein, det som ska hålla sfären. Massvis av bakterier odlas därför i den här vätskan. Bakterierna krossas sen och efter en rad reningssteg har man separerat ut det åtråvärda proteinet. Men för att senare kunna ta själva bilderna måste först proteinet få så bilda kristaller. Sen grävs en extrem maskin för att ta bilderna när kristallen med sitt protein håller i den magiska sfären. Och med det har Martin haft lite tur eftersom han för några år sedan var gästprofessor vid Stanford i Kalifornien. Ja, det är en fantastisk möjlighet man har som forskare att kunna liksom åka till nya ställen, träffa nya människor, få nya idéer och lära sig nya saker. Och sen är ju Kalifornien inte så dumt ställe att bo på heller. San Francisco, nationalparker, surfing som jag inte är så bra på, men gärna skulle vilja vara lite bättre. Och kanske det viktigaste av allt, på Stanford hittade Martin sin drömmaskin. Så stor att den fyller ett helt bergrum. Alltså den här maskinen, den är så extrem. Den skickar ut röntgenlaserpulser som är så otroligt korta, 15 sekunder, alltså miljondels miljarddels av en sekund. Ljuset går ju 7 varv runt jorden på en sekund. Men de här pulserna är bara några mikrometer långa, alltså tusendels millimeter. Samtidigt så är energitätheten i dem så hög så att det motsvarar och fokuserar ner allt solljus som träffar jordytan på bara 1 kvadratmillimeter. Det är verkligen häftigt. Och så slog det mig att vi skulle faktiskt kunna använda den här apparaten
för att ta den här bilden på den här magiska sfären som vi inte har lyckats med tidigare. Kristallerna med bakteriens protein får alltså åka från Stockholm till Kalifornien. Här läggs proteinerna på ett litet löpande band. Där tillsätts syrgas som reagerar med järnatomerna som då laddas med allt mer kraft tills de bildat den där magiska sfären. Och så åker kristallerna med protein, atomer och allt in och röntgas för att få sin bild tagen. Och det sker då med så mycket energi att kristallen exploderar. Ja, men det gör ingenting, för pulsen är så snabb så vi kan ta bilden innan provet hinner sprängas. Och det är det som är så lustigt, att det som är så strålningskänsligt att vi inte ens kan titta på det, det spränger vi. Och bilderna som blir tagna ser ut så här och betyder kanske inte så mycket för en lekman, men för en kemist som Martin kan de betyda allt. Och hittills har han lyckats få hem bilder på de något lägre laddade nivåerna. Och det här är ju väldigt intressant bara i sig, för här ser man hur proteinet är uppsatt precis för att börja starta reaktionen och reagera med syre. Nu gäller det bara att få till bilden i ett så exakt ögonblick att den magiska sfären fångas. Nu jobbar vi för fullt för att lyckas ta bilder på just de här högsta laddade stadierna som behövs för att göra om metan till metanol. Visst, det är en bit kvar, det är jättekomplicerade experiment, men jag tror vi kommer lyckas och då kommer vi vara en rejäl bit närmare och förstå hur bakterien kan göra om metan till metanol. Och då öppnar sig stora spännande möjligheter. Om man får drömma lite så kanske vi en dag kan bli lika skickliga som naturen på att bryta ner gifter, fånga in koldioxid eller producera grön energi direkt från solljus. Ja, det är fortfarande långt dit, men det finns fantastiska möjligheter.